Emma, Hedda och Josefin, välkomna till Cannes. Varför är ni här? För att presentera vår film, vi ska börja filma i augusti. Och den heter? Just nu heter den ingenting. Vad ska du säga då? Alltså, namn är Iso Alice. Den heter Iso Alice, just nu, det är ett arbetsnamn. Och då gissar jag att ni är Iso Alice. Det stämmer bra. Ja. Vad kan ni berätta om karaktärerna? Men vi spelar då artister som på ett sätt tvingas jobba ihop, kan man väl säga. Vi har gemensam manager som vill att vi ska åka ut på turné och jobba tillsammans. Min karaktär är liksom up and coming. Hon har precis släppt en ny låt som har fått mycket uppmärksamhet. Hon skriver sin egen musik och har liksom en bild av att hon vill köra sitt eget race och åka på egen turné. Men hon kan inte riktigt dra ihop publiken som hon vill. Och då har vår manager då en idé om att få ihop Iso Alice till en gemensam publik. Min karaktär är mer kommersiell popartist som har funnits omkring ett tag. Hon är välkänd för publiken. Och hon är väl på, om Isa är på uppgående i sin karriär, så är min karaktär mer, eller om Alice, förlåt, jag har glömt vem som heter. Jag har bytt namn några gånger. Om Alice är liksom på uppgång, så är Isa, min karaktär, på en nedåt spiral så att säga. Hennes musik börjar kännas lite dammig. Hon har gjort de där, hon har liksom kanske varit med i Mello, vi har inte riktigt bestämt den, men liksom hon har varit runt de kommersiella sammanhangen och är inte så spännande helt enkelt. Och vet om det själv och känner sig själv väldigt trött på sin egen karriär, kan man säga. Och vill också själv skriva egen musik. Och vill egentligen själv skriva, men kanske har varit hindrad och är liksom lite oförlöst, kan man väl säga, rent kreativt. Och då blir de ihoptussade, båda ganska motvilliga till detta. Speciellt du. Ja. Du tycker att jag är supertrist. Men jag tycker att du är så kommersiell. Precis, jag är mycket med du... indie och liksom... skriver bara sitt eget och förstår inte alls den här typen av musik som min karaktär. Och att man behöver typ lyssnare också för att kunna ta sig fram. Ja, men exakt. Och du bryr dig inte om det liksom. Medan jag har varit väldigt så hårt hållen, ganska drillad, väldigt professionell. Liksom, inte ett steg är liksom oplanerat ungefär. Så de sätts ihop och någon typ av magi skapas ju ändå. Och min karaktär får förmodligen någon typ av liksom förlösning rent kreativt också med hjälp av Alice. Det är liksom en film om att våga hitta sin väg lite, våga följa sin röst och att våga ta steget. Så det blir också, det är också helt nyskriven musik, så att det är ingen så här jukebox-musikal. Och det är ingen musikal heller, utan det är ju en film när man sjunger när man ska sjunga på scenen. Eller när man repeterar, eller sådär. Alla A Star Is Born typ. Ja, lite mer så. Så att, men det är också så här, för Heddas karaktär så blir det en väldigt så här musikalisk resa, att hon börjar på en plattform. Och sen utvecklas åt ett helt annat håll. Medans Josefins karaktär lite mer kanske utvecklas som människa. Och att det, men det handlar mycket också om att våga kanske släppa taget om saker som har gjort att man har känt sig trygg. Och, sådär. Och att våga följa sin inre röst. Och varför vill du som regissör berätta den här historien? För jag älskar filmer när det är musik, om det är starkt och att det är drama. Jag tycker att musiken förhöjer och förstärker och gör alla känslor större, och att det är ibland som att man kan ha många repliker, men har man sen bara en liten, några rader som sjungs eller att det blir en stämning, så tycker jag att det är så mycket starkare. Så att det är så fantastiskt när det kan fungera. Det har varit roligt, men det har också varit svårt och trixigt för att hitta, men vi har superfina kompositörer som har skrivit de här låtarna nu. Mycket som är, kända. Ja, mycket kända kompositörer. Artister. Ja, som vi inte får se vilka de är än. Men inga namn än. Nej, det var en producent som går och hovrar här bakom och vaktar, som man vågar inte säga. Men som vi är väldigt glada och stolta över. Och tjejerna är ju också så här, har ju hårdtränat nu. Både sång, vilket de var väldigt duktiga på från början, men ändå så här utveckla sin sång, eftersom de ändå inte har jobbat som sångerskor, utan, och nu ska de vara det. Jag har inte jobbat som, sångerskor, och nu ska de vara det. Så att de har ju jättemycket sångträning, och även med sina instrument. Ja. Så de har också var sina instrument de ska bemästra under inspelningen. Och det ska kännas trovärdigt. Ja. Det ska inte se ut som att man liksom är... alltså det är någonting... Alltså jag håller på att träna elgitarr. Sitter mycket och håller i gitarren bara också. Plockar upp den, sätter ner den, plockar upp den, sätter ner den. För att det ska, liksom, det ska vara någonting som finns i kroppen som man har gjort 70 miljarder gånger. Medan jag, Hedda, har ju inte gjort det.
aldrig hållit in så här. Men nu ser det väldigt nu ser det väldigt bra. Ja. Det börjar sitta. Jag hoppas det. Ja, och Josefin sitter och spelar på pianot hemma. Mm. Ja, och kör hårt. Där kan man inte riktigt... Det finns väl nog inte så många sätt att sitta vid ett piano. Känner jag på samma sätt. Men du får liksom titta på... Absolut. Jag kollar mycket på Lady Gaga och hon sitter och spelar. Men hon har väldigt bra spelstil. Jag kollar mycket på hur Brandi Carlile håller sin gitarr. Ja. Och hon har så jävla bra kontakt med bandet. Det har jag övat mycket på hemma. Mitt låtsasband. Alexis. Ja, precis. Det låter fantastiskt. Men när är premiären? I september 2024, tror jag, Lena. Ja, september 2024. Det ser vi fram emot. Tack så mycket. Tack så mycket.